Hej, jag heter Anders Haglund och titulerar mig själv transformativ framgångscoach. Och det innebär att jag helt enkelt hjälper personer och företag att locka fram sina bästa resurser så fort som möjligt. Och jag har fått frågan lite grann vad den här nya föreläsningen som heter Bättre än du kan tänka dig står för. Och det handlar helt enkelt om att när vi presterar som allra bäst så beror det sällan på att vi tänker så bra. Utan att vi faktiskt som människor har en inneboende förmågan att prestera. Att vi är kreativa och vi är väl. Och när det gäller att vara i chefskap, som här när vi pratar om på Close, så är det viktigaste faktiskt, vill jag påstå, för att kunna vara en bra chef, att du faktiskt gillar människor i allmänhet. För annars kan du inte hjälpa en individ i synnerhet. Utan man behöver ha en allmänt bra syn på hur människor fungerar. Och ju mer du gillar människor, ju bättre kommer du vara som chef, för det lyser igenom. Dessutom skulle jag säga att få saker är mer aktade som chef än att man har förmågan att höja sig själv ovanför de omständigheter som man står i. Att om man gör motsatsen mot Ferdinand på julafton, där Toreadoren var den som har räddast, så är det så att här handlar det om att chefen är den som är lugnast. Att ju mer chefen visar att man kan göra sitt bästa, behålla sitt lugn oavsett omständigheter och hur mycket man har att göra, ju mer smittar det av sig på de andra. Och när det smittar av sig och alla kommer till jobbet och gör så gott de kan, ändå är människor och naturligtvis då och då trillar av, så hjälper man dem att komma tillbaka så fort som möjligt. Och om alla investerade gör det här under ett år, så kommer man få det bästa resultatet på nedre linjen som är möjligt att få. Och det kommer jag att prata om en del när vi träffas, och hoppas att det blir spännande.